för Jämtland. Och Smith jagar Artig in och så stjäl han bollen. Och Smith blir faulad och får i poängen här också. Ja, vilka poäng han har gjort här. Men Jeman är ju snabbt där. Tar returen. Och så Jenkins går hela vägen den här gången. Och så kommer Andrew Smith. Och då... Här då, Smith får en öppen trea. Och då skickar han i den. Har varit borta länge för sin knäskada. Och så Smith. Ja då, då ska vi se då. Luleå har chansen här till ett sista skott. Oh, han måste ta det därifrån, Smith. Ah, han skickar i den! Han är oerhört skickligt av Andy Smith. Gör sig sen... spelbar för den här passningen och så kommer en...